sista kanten. Det gäller på fjärde platsen i B21. Följden backar sig nog med den sista kontrollen. Han kommer alltså på stort. Och då gör vi så. Vi tar in i ett på en som fyra. Vi tar in i ett byt och fem. Och så rycker Håkan med Jakob. Nu har vi första lagar. Kom igen, Anna! Surprise!